Välkommen till en ny video. Och idag tänker jag ta tillbaka ett djur. Det är så att min kompis blev skammad. Så hon har inte kvar sin ridande panda längre. Så då tänker jag skamma skammaren. Och få tillbaka djuret och ge den till henne. Och jag har hört att skammaren är i stan nu. Så jag tänker åka dit nu. Pupus. Kom nu. Här på sjukhuset så finns det ett gyllene äpple. Det behöver man använda om man ska göra den här skamtraden. Jag har för mig att hon heter Mollon, typ har typ rosa kläder på sig. Oh, där är hon som skriver trade me. Hej. Hej. Förgifta mig. Okej. Okay. Här kan vi trada varandra utan någon stör oss. Okej, okay, så om du först tradar mig så kan jag trada dig efteråt. Nej, det är en scam. Okej, men då får vi göra på ett annat sätt. Så då skriver jag att hon ska trada mig. Hon är verkligen en scammer, för hon skammar bort den här från min vän. Så det man ska göra då är att man tar ut en djur, som man alltså inte vill trada då, och tar den här bara. Och sen så kan man också ta ut sitt gyllene äpple, eller guldäpple. Och sen är det bara att trycka accept. Och då är det så att det inte kommer fungera. Eller alltså att den andra personen inte kommer få något av det här, fast jag kommer få det där. Och det som händer då är att man får både sitt djur som man tradat bort och det andra djuret. Du blev skammad. Va? Nej. Du skammade med min vän. Så nu kommer jag ge tillbaka pandan till henne. Wä, förlåt. Skamma aldrig någon mer. Okej, okay, jag lovar. Nu måste jag åka till min vän Stella och lämna tillbaka hennes djur. Jag trodde hon sa att hon skulle vara här vid djurshoppen. Där är hon ju. Hej Stella. Hej Emily. Jag får tillbaka ditt djur. Va? Tack så mycket. Jag blev verkligen så glad. Det var allt för den här videon. Och kom ihåg att aldrig skämma någon. Hej då. Hej då.